1192, lös ut y ur formlerna. Så det är y nu, inte x. Och det är y som vi ska ha nu då. Äh, Vara kvar där på vänsterled. Så a. y plus x minus 3 är lika med 0. Då har vi y. Vill ha kvar. så Minus x där, plus 3 där. Så det blir 0 också där. Så minus x plus 3. Så har vi i. Den är 0. Den är 0. Så det är lika med. Negativ x plus 3. Där har vi klart med det. Då. då har vi b. Den är en penna. 3x. Vart kanske? b. Där har vi x är lika med. 3 i minus 9. Minus 9 vill jag inte ha. Jag vill ha den kvar. Bara i. Så jag kan börja med minus 9. Så. Motsatsen är positiv 9. Positiv 9. Den här är 0. Så har vi 3 i. Eller lika med. X plus 9. Eh, är och sedan eh, har vi den här nu då, dividera med 3. Se till att ni dividerar varenda term med 3. Varenda term med 3. Så har vi, den här blir 1. Så har vi y på ena sidan. Den här blir x. 3 delar. Och den här blir 3. Den här 9 och dividera med 3 plus 3. Och det är klart med den. Hoppas att ni ser det. Eh, det kan hända att någonting som kommer att eh, krångla till det. Men jag hoppas att ni ser det. Sen vi ska till C. C. Jag har 2x minus 2i minus 12. Eller lika med 0. Jag skulle ha i bara. Så jag har 2 där minus två där minus 12 där. Men ni börjar med 2x där. Minus 2x minus e plus 12. Så minus 2x plus 12. Så har jag. Den här blir 0. Det blir noll. Så jag har lite mindre åt ta hand om det här i alla fall. Här negativ 2x plus 12. Då vill jag ha bara i, så jag måste dividera den med negativ 2 därför det är 2 dividerat med negativ 2 blir det 1 i Så jag har i bara kvar där. Men se till att ni måste dividera också varenda term här. Inte bara en av dem. det måste vara varenda term. Så i är lika med vad blir det? Positiv x, den här blir negativ. Minus 6 istället. Oh, Okej. Okay. Och Då tar vi den nästa. dia. Negativ 6 är lika med 9x minus 3 Ibland vill man inte jobba med negativ direkt. Det är lite jobbigt med negativ. Så jag, jag vill göra den till positiv. Så tar jag det plus 3 i där. Och plus 3 i där. Men samtidigt, jag vill inte ha i. Minus 6 där sen. Men vi ser, ni ser ju så här. 3i. Minus sex. Elika med 9x. Så den här vill jag inte ha. Så positiv 6 är motsatsen. Positiv 6. Också på ena sidan. i andra sidan så vi har vi 3i. Eller lika med 9x plus 6. Och dividerar vi alla termer, inte bara en term. Med 3. Den blir ett. Så här har jag kanske här, någonstans här. I är lika med. Den här blir 1, den här blir 3. 3x. Och den här blir 2 plus 2. Det gör så här så att ni ser det. Skönt med olika, äh, olika färger så att ni, ni ser vilka som hänger ihop.